Hej Johan, varför är internet viktigt i skolan? Internet är viktigt i hela samhället och det som kanske är extra viktigt med det i skolan är att jag har inte riktigt fått genomslag där på samma sätt som det har fått i andra samhällsstrukturer. Och därför är det viktigt att vi börjar se det som en lika naturlig del av undervisningen som allting annat, som pappret som skolböckerna är tryckta på. Hur kan vi arbeta med internet i skolan då, tycker du? Alltså det vi har sett idag här har varit otroligt fokuserat på just att skapa själv, att man lär genom att göra. Jag tror att det mesta saker, de färdigheter som vi pratar om, digitala färdigheter, så handlar det verkligen om att få barnet själva börja experimentera med media, sätta ihop egna berättelser. Det tror jag är en jättenyckel och jag tror att det måste in i alla ämnen. Det kan inte bara vara kopplat till någon slags så här, nu har vi media alla barn, nu ska vi göra mediasaker, utan det måste integreras in i undervisningen i kärnämnena. Om man tar en sån sak som webbstjärnan då, tycker du att det är ett lovvärt initiativ och varför i så fall? Webbstjärnan är ju jättespännande just därför att det är en, att man erbjuder en infrastruktur och support för lärare som behöver det. Sen kan man ju samtidigt tycka att det är lite synd att det behövs på ett sätt, därför att man kanske skulle önska att det skulle vara fullt naturligt för alla skolor att ha de här webbportalerna där deras barn kan testa alla de saker som internet erbjuder dem. Vi har pratat väldigt mycket idag om innovativt och entreprenöriellt lärande. Vad hoppas du att lärarna som har besökt dagen här idag bär med sig in i klassrummet? Det avslutades med modet och jag tror mod är en sak. Det finns otroliga krafter och det är inte minst märker man när man skriver på Facebook att man tycker att alla elever ska ha en egen dator till exempel. Så är det väldigt många som sätter en koppling och säger så här, jo men är det inte bättre med fler pedagoger? Jag har alltid haft svårt att se motsättningen däremellan. Jag tror eleverna behöver jäkligt bra pedagoger. Jag tror att man behöver ganska gott om datorer så att man kan testa alla de här grejerna. Tack så jättemycket. Ja, tack.